känns allt jättebra med jag. Idag är energin på topp hos mig. Jag vet inte vad som har hänt, men det är energin bara sprilar idag. Jag var uppe med typen och jag har typ duschat och allt bara känns yay. Roligt. Nu är jag på väg till jobbet som vanligt. Snackar i bilen. Rätt smidigt måste jag säga. Och sen så, eller innan jobbet ska jag faktiskt inom Maxi. Och så ska jag handla. Vi ska se, vad ska jag handla? Vad nu jag skulle ha? Det var någonting att säga. Och sen var det någonting. Ja, ett anteckningsblock skulle jag ha. Och lite så. Och sen så har vi, ska vi på möte igen. Vi har lite möten här hela tiden. Som snart är över, hoppas jag. Sen blir det cross idag, så jag tänkte att ni kunde fänga med på det. Kika på crossbanan. Se hur det är, helt enkelt. Så vill ni följa med så bara häng på. Hello again! Jag tänkte att jag skulle slänga in en liten snabb haul. Jag har handlat lite blandade grejer här. Det är ingenting specifikt eller så, men jag tänkte jag slänger in den på dagens vlogg helt enkelt. Vi kan börja med den koftan som jag har på mig. Den köpte jag i Danmark som jag är jättenöjd med. Den är typ lite sandfärgad med så här lite detaljer, långsam mysig arm nu till hösten och lite lyd. Och sen så är det lite fuskmocka på den med dragkedja. Så om jag gör så kanske ni ser lite bättre. Eller inte. Så. Så är det fuskmocka och lite detaljer. Och så lite figursydd. Mm. Jag köpte även en sandfärgad, helt vanlig långarmad. Med hjärta på. I paletter. Jag har redan hunnit slänga den i tvätten. För att jag skiter ner den. Så jag kan visa den en annan gång. Men jag måste bara visa er, för att jag har köpt, ja ni vet, jag har köpt en Apple data som jag nu har klagat över i varenda vlogg jag har gjort. Nu är det slutklagat. Jag är supernöjd med den här datan, det sa jag från första början, och nu har jag verkligen kommit på den. Nu har jag liksom kommit in i den, jag har inte gett mig. Jag har kommit in i det mesta på den och är nöjd med den och fixat med redigeringsprogram och fått in filmerna på YouTube och allting. Så nu har jag löst problemet. Nu är det slutkörtat om detta. Sen fick jag ett skal av Mattias, ni som följde mig här på vloggen. Men det var tydligen inte ett riktigt Apple-skal. Så tyvärr så var det för stort. Så det, vi var inte riktigt nöjda med det. Men nu har jag gått och köpt ett sånt här skal som är i plast. Så att, det är ett gummiskal som verkligen skyddar datan. Och det ser ut så, det är vit genomskinligt så att man kan se Apple igenom såklart, för det är skitnoga tydligen. Och så är det lite gummi här på underdelen. Väldigt rejält tåligt skal. Och det känns som att efter att jag har nu förstört min gamla data så börjar jag bli lite mer rädd om datorerna kan man säga. Och nu har jag liksom, ja, lite grejer på den som inte var helt gratis liksom. Och sen måste jag visa, för jag köpte en, jag köpte lite grejer till min Apple-grej igår. Och fick jag med en sån här liten bag, jättefin. Såg ut som en sån liten gympakass. Man har gympa i förr i tiden, och så är det Apple. Den var bra, kan man ha till lite allt möjligt. Kan vi titta vad det var i. Jag köpte ju då en sak till, ett par högtalare, trådlösa, och hur bra var inte de då? Darang! Hur fina som helst! Här är de! Nu har jag precis haft laddare i, man laddar den med en vanlig sån, skitsmidigt. Så nu har jag liksom Apple-laddare till det mesta så att säga. Och så är de då helt trådlösa. Jättesmidiga är de verkligen. Nu ska jag inte börja skrika för att jag sätter på mig dem. Men de är jättebra, verkligen skitfint ljud. Man känner verkligen att det är kvalitet i dem. Och du kan ju även
Där ingår, man får även med en kabel om du vill ha den i telefonen ute och gå eller göra någonting. Och så enkla, du bara klickar ner. Klick, klick. Så. Så får du även med en sån här fint fodral. Snyggt ska det vara. Fint ska det vara, säg. Så stoppar man i dem där. Grant och fint. Grant och fint, så nu får jag inte i dem varför. Jo då. Nej då. Så. Och sen kan du ha dem med dig. Smidigt. Jättesmidigt. Supernöjd med dem. Kan man ha med sig om man åker iväg någonstans, så har man allting skitsmidigt med sig. Sen var jag på Maxi idag. Jag köpte ett doftljus som såg ut så här. Med 3 vekar i. Jag stod och kollade på ett sånt och doftade på några stycken. Nu tyckte den var rätt så fin med den här burken i svart och vit. Det var en massa skrika färger som inte passade mig. Men det här är vanilja, spice. Och du, jag kan säga. Alltså du. Den luktar skitgott. Alltså inte skitgott. Ni fattar vad jag menar. Alltså du. Jag brukar köpa liksom vanilj av de flesta. Jag älskar vanilj. Men alltså detta hela vanilja. Vanilla spice. Och där är någon. Alltså man kan känna att det är någon. Någon mer krydda i. Jag kan säga vad det är. Men oh vad den. Det, alltså den doftar gudomligt. Och bara precis så. Och sen köpte jag en. Noteringsbok som jag tyckte var fin. Jag har en sån som jag köpte innan i. Marmorerad. Och den är lite liknande marmorerad. Bara att det var ett litet annat mönster. Som jag tänkte jag skulle. Jag brukar försöka. Jag har så mycket nu ibland. Så att jag känner att jag vill gärna sitta på kvällen. Och ja, notera lite vad jag ska göra den efter. För att det är rätt så skönt. Och så brukar jag vara noga med att pricka av. Så att jag får gjort det mesta helt enkelt. Så det ska jag ha den till. Och sen köpte jag en ny mascara som jag såg några andra som rekommenderar. Den här nya från Isadora. Jag har den gamla från Isadora som jag, alltså den är väldigt bra enligt mig. Så jag tänkte jag ska prova den här morgonen, jag har inte provat den än. Men det är den här nya som heter Insane Volume Lash Styler Fanned Out Effect. Så den ska jag prova imorgon. Men om man kollar på andra så verkar de supernöjda med den här. Ja, så det var min lilla snabb blandhaul. Så nu har inte jag tid med det. Snickar in en snabbing här. För att jag glömde att visa. Alltså jag glömde att visa några saker. Det här var ju från Maxi. Och så var det från Apple. Men vi var ju i Danmark, om ni som har kollat vloggen innan. Och jag glömde ju det jag skulle visa. Vi köpte i Danmark. Jag sa ju att jag köpte den här koftan i Danmark och en tröja i Danmark. Det var vad jag köpte. Men jag glömde en sak. Jag köpte det här. Och nu, jag försökte komma på vad det heter nu, alltså det är kalligrafipenna, eller vad Sören heter det. Vi köpte ett sånt här, och det är ett specifikt block till just att måla med detta. Ni undrar varför jag köpte 2 noteringsblock kanske, men titta här har jag ritat lite. Och så är det då bläck. Här har jag en blå bläck. Och sen så köpte vi ett sånt här. Men gud. Här, kolla. Oj, jag vet inte om ni ser om det gör något. Så fick man en penna där. Och så är det 3 olika spetsar. Allt som allt. Plus en. Svart färg där längst upp. Men jag tyckte den blåa var snyggare. Så jag provade att måla lite med det. Det är lite roligt. Det var lite spännande faktiskt. Skoj om man vill göra ett. Gammaldags fint brev eller skriva dagbok som inte jag gör, men om man vill skriva ett brev till någon och göra det lite vackrare så kan man göra det här. Rolig grej helt enkelt. Har alla ägt en sån. Så det köpte vi faktiskt i Danmark. Och sen så glömde jag en sak till jag ska visa också. Jag är lite smått snurrig ibland så ni märker, men det får ni ta helt enkelt. Vi köpte faktiskt en lampa till sovrummet. Här är den. Till mitt nattduksbord. Vi har inga läslampor, har inte ägt det på evigheter. Men den här tyckte jag var så jättefin. Det är ju en. Det är en gammal cykellampa, om ni ser det.
Det är en gammal cykellampa som de har gjort vid sin lampa. Restaurerat en gammal cykellampa. Och så har de svetsat på det så det går en båge. Och så är det som en läslampa. Där kom lite lyse. Så nu äger jag en läslampa. Så kan jag ligga där och skriva min kalligrafi eller vad det nu heter, rätta mig. Alltså jag tappar helt vad det heter när man skriver om en sån. Men ja, ni fattar vad jag menar, det är inte helt ut och reser som jag är. Kul. Ja, men okej. Vi säger så nu igen. Så, nu är vi på väg till krossen snart. Men nu ska vi packa i. Pappa hade beställt massa... Akta, håll lite i det, kommer. Pappa hade beställt massa krossgrejer. Varav ett nytt avgasrör som jag tyckte var onödigt. Men i helgen så blev Johannes påkörd på sin kross. Så hela avgasröret blev helt tillknycklat och böjt hela böjen. Så att det var nog bra att han beställde det ändå. För det bytade vi igår. Så att han ska iväg och köra nu som jag sa innan. Men när han beställde alla de här grejerna. Rengöringsmedel och allt vad det är, kedjor och allt skit. Så fick Johannes en bag. Titta. Jättefin bag. Så man kan ha alla sina grejer med sig så slipper man... Det kommer pappa. Ja, det kommer pappa också, vad bra. Så slipper man alltså ta och åka i stövlarna så här skitbra här. Så man kan stoppa sina stövlar i. Ska vi se om vi får någon ordning på det igen. Så kan du hjälpa till. Mm. Så ska ni ha inåt så, va? Eller så det. Se. Skitbra. Fint, fint. Stoppar vi in skorna där. Hjälmen då? Har du hämtat hjälmen? Nej. Och vantarna? Nej, du får gärna springa hämta lite mer grejer. Jag har fortfarande plats på väskan. Då får du hämta din hjälm och dina handskar och lite sånt. Ska du också ha. Och sen var vi och har bytt däck på krossen idag. För att han körde ett nytt däck så vi krängde på det på firman på regnet på jobbet. Så Mattias kom precis hem. Och han måste sätta på däcket nu för vi ska snart iväg och köra en sväng. För det var öppet på tisdag 17-20. Hjälmen är nog ute i garaget, Johannes, tror jag. Så vi kan springa och hämta hjälmen. Hjälmen och sina handskar. Pappa! Så, nu har han letat ut sin hjälm och sina glasögon. Nu ska vi lägga in den. Kolla vilka läskiga han har. Den är jävligt jävligt bra. Vad ska vi med ha då? Går du och hämtar dina vantar? Jag tror vi kan ha något annat. Vilka kläder och sånt också om man vill. Den är skitbra den här vägen. Så, nu har vi samlat ihop oss alla grejer. Nu sitter vi i bilen. Så nu drar vi till crossbanan. Då ser ni. Yay! Ska du inte säga något? Pappa springer, ni ser att pappa springer. Vad har hänt? Pappa springer. Ja, han får... Oj. Han fattar sin grej här nu först, men den kommer nog med. Han får panik. Nu kommer han. Run. Na, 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 na. Så, nu är vi framme på gossen. Nu har vi varit och tagit en snabb kissepaus. Och nu ska Johannes ut och köra. Vi ser det gå idag. Så. Då ska vi inte kolla när Johannes kör lite. Ska vi se om vi får med dem. Vi kör iväg där, ja. Ja, det är jätteduktig. Ja, och så får du inte ut farten. Så gör du så, istället för att växla så står du stora maten. Oj. Vad har han tänkt? Vad är det nu? Stampa nu! Ja, det är blockkameran. Ja, du kommer följa med på YouTube-kanalen nu, men det var godkänt av pappa som var myndig. Jag råkar glömma zooma den bara. Så filmar den.
kom lite efter. Jag bara tänkt om du hade trångt med fot, alltså med den foten. Har du inte eller? Jag har bara hållit med mig själv. Ska du hem? Halloj, nu sitter jag i soffan. Klockan är, jag vet inte vad klockan är, över 9. Nu är vi hemkomna från crossen. Det tar lite tid, Johannes har kört 3 runder. Det gick lite så där i början. För att pappa hade bytt grejer på crossen så att han fick för sig att han skulle gå skitsnabbt. Han blev lite orolig. Men nu är 3:e rundan, de kör 3 runder. 3:e rundan gick det faktiskt skitbra. Gjorde det. Så att hela familjen har haft en mysig stund och vi har kollat på dem som kallas eliten eller ja, de som tävlar mycket och det är jäkla häftigt att se när de kör. Alltså de är riktigt duktiga de verkligen. Yes, så att nu så ska vi, jag tänkte jag skulle kolla på en film slöa, för imorgon är det min lediga dag från kontoret. Jag har ett möte 1 och ska jobba lite hemifrån, men annars är jag i totalt sett ledig och hade tid att klippa en. Se på ni här ute. Så vi måste göra lite lugnande och så. Och sen ska jag kolla tänderna eller munnen på min 3-åring. Se hur det går med den. Så det är vad jag ska göra imorgon och Elina och göra lite annat. För nu hinner jag med rätt så mycket imorgon tror jag. Förhoppningsvis. Jag ska sätta mig ner och skriva en lista nu. Vad jag ska göra imorgon och pricka av imorgon. Men det var allt för denna vloggen helt enkelt. Så att ni får ha det så gott till vi ses nästa gång. Puss på er och ta hand om er. Sköt om er. Hejdå!